Mina damer och herrar, vi befinner oss i kyrkogården. Mitt i kyrkogården för byn Toponica, Zaplanska Toponica, i hjärtat av Serbien, forna Jugoslavien. Klockan är strax 16, vid 16-tiden, 17-tiden. Vi ser över slätten här uppe. Kyrkogården befinner sig uppe på en kulle. Här ligger min morfar och mormor. Och morbror och faster som gick bort inom loppet av 20 år. Jag har inspelat torsdagen den 11 juli år 2014. Här nere ser vi internationella motorvägen. Bilarna far. Vi är på besök hela familjen här. Dragan, min bror, min mor Radda. Dragan, sambo Anna. Dragans och Annas barn Felix och Ida. Min kusin Sladja. Och min kusins Batitas fru Brankica. Här är tradition när man kommer till en grav så någon nära anhörig släkting som har gått bort, så i alla fall kvinnorna ska gråta en skvätt. Vi män, ja, vad ska vi göra? Det är tråkigt. Till en hel del som har gått bort i unga år här. Allmänhet så blir folk här över 70 år gamla. 65-75. Och vi avslutar med vi över slätten. Låt slut.